en av mina klasskompisar, hon tyckte det var så fint så hon började gråta. Ja. Och sen det var en kille, han sa att nu kan han hela sången utan till, så han kan... Han kan också sjunga den för sin mamma. Ja, just det. Får vi höra Junior, vad tyckte? Va? Hur tycker du att det är att vara med i Sveriges skönaste familj? Roligt! Mm. Var det någon som sa något i skolan idag? Nej. Nej, men det var det förra gången. Jo. Vad sa de då, flickorna? Det vet jag inte. Nej. Att det är jättehärligt att höra Levi och Rufus säga så fint i tvn. Det är ju jätte... Man blir ju så glad. Jätteglad. Vad glad jag blir. Visst var det fint? Ja. Och det bästa är att det är sant också. Att de tycker så. Annars skulle de ju inte säga det, för de ljuger ju inte. Nej. Tror de bara. Det var en på Kanal 5:s hemsida som sa att de tycker att vi är som Pippi Långstrump. En kombination av Pippi och Kastrullresan. Och det gör mig jätteglad. Då känner jag precis, det är precis så som jag känner själv. Och som våra barn också känner. Såna som, det är sådana som vi gillar helt enkelt. Vi får se vad det här programmet tar vägen med alla sina... Alltså 10 avsnitt. Det känns ju som att, oj. Liksom kommer det... Och jag vet, vi har ju spelat in dem, men kommer det bli så att människor känner att... att de vill följa oss, att det inte blir tråkigt i liksom 10 avsnitt. Vi får hoppas att det blir kul. Och att det blir många tittare till Sveriges skönaste familjer. Eller hur, Levi? Ja, ja. Jag tyckte programmet var... Alltså jag tyckte det var ändå riktigt bra så igår då. Men jag trott att... När jag tänkte så här på programmet, tänkte jag att det kanske skulle bli lite mer pinsamt då, eftersom att... Det hade varit så här, vi hade gråtit liksom allting, men det var nog inte så farligt alltså ändå. Jag tyckte också att, jag tyckte det är kul att få dela med sig lite av sitt liv liksom. Och liksom, det är inte bara, man kan tänka sig mer för att synas liksom. Men liksom man gör också, det är kul att dela med sig av något som man har. Och det tror jag vi har, så det får vi dela med oss av. Det är också det är liksom kul att få så här respons att människor gillar ens familj också. Att, och då frågar som är på riktigt säger ja, det är det. Eller, jag tyckte i alla fall att programmet ger också en ganska bra, eller ganska väldigt äkta bild av vår familj. I alla fall så nästa sån här som man kan komma. Det är klart att det kan ta upp liksom alla våra djupaste frågor eller diskussioner i familjen. Men det kan vi inte mer göra det, utan det är i alla fall en väldigt äkta djup bild ändå, tycker jag. Och oj. Ja, tack. Ja. Det är jättebra. Tack. Det säger det. Jag tycker det är så fint. Ja, men tyst. Det är det jag vill säga bara. Jag vill bara säga en grej till. Och det är det. Det går inte nu. No, men... Är den inte på den börja... lampan? Nej, inte vet jag. Jag kanske har. Okej, börja om igen. Jag ville säga. Nej, börja om igen. Nej. Det jag tycker var härligt med Levi, det är att nej, men jag tycker det var så härligt med Levi, för han sa att livet ska vara en lek, och det är precis vad jag känner. Mera lek, då blir det jättebra. Då blir man också en bra balettdansare.